Just SEO Premium innehåller smart identifiering av ordformer. Det kan vara en spännande utmaning att lyckas göra punkterna gröna i just SEO varje gång du skriver ett inlägg. Men det kan bli frustrerande om det helt enkelt inte går att få alla punkter gröna. Betyder det kanske att din text inte är optimerad på ett bra sätt? Det kan faktiskt bero på analysen av din text. Idag är sökmotorerna smartare än någonsin. Google läser faktiskt texterna och försöker efterligna hur vi människor läser texter. Om du vill optimera ditt innehåll till dess fulla potential behöver du därför ett SEO-tillägg som är lika smart. Just SEO Premium känner igen singular och plural. Det kopplar samman singularformen hund och pluralformen hundar. Det känner också igen olika tempus av verb, till exempel kalla, kallar, kallade och kallat. Och det justerar dina poäng för nyckelordsoptimeringen utifrån detta. Dessutom hittar det dina nyckelord även om några funktionsord skulle separera dem. Det krävs ingen exakt matchning av ditt nyckelord. Exempel. Om din fokusnyckelfras är leka med dina katter, hittar det nyckelfrasen i meningen du kan använda leksaksmöss för att leka med din katt. Om du vill optimera för frasen lekar med katter, hittas den också i meningen en annan lek din katt kommer att tycka om. Skaffa just SEO Premium idag för endast $89. Spara massor av tid till låg kostnad.